Uppgift nummer 5. Då Charles köpte ett symbolstad fick han betala 15 000 kronor kontant. Det var 5% av priset. Vad kostade bostaden? Så har vi hela delen andelen. Okej. Okay. Och vi skulle titta på 5% där direkt. Så skriver vi, nej, jo, 5% skriver vi direkt till 5 av 100, så har vi 0,05. Mm, det är det rätt redan. Andelen är hela tiden i procent eller i decimal eller i brockform. Men den här 15 000 kronor, det skulle motsvara 5%. Det var 5% av priset, det betyder det delen. Så 15 000 kronor. Hela, enligt här, då dividerar vi. Så hela, dividerar vi 15 000 med, delen dividerar med andelen som är 0,05. Så, om vi tittar på, flyttar vi kommatecken eller vi förlänger den här med 100, därför det var 100, så har vi 15 med 5 nollor. Så. 1 500 000 istället. Dividerat med 5. Så ser ni att den här blir 3. Då har vi 300 000. Så ni kan räkna naturligtvis 5% av 300 000. 1% är 3 000 gånger 5. Naturligtvis är det 15 000. Mm. Det finns säkert andra sätt att göra. Ni kan säga här. 100%. Det vet vi inte. Då skriver vi x. Men däremot 5% vet vi det. Det är 15 000. Så har vi x dividerat med 15 000. Det är lika med 100 dividerat med 5. Så multiplicerar vi båda led med 15 000. Så den här blir 1, så har vi x är lika med 1 500 000. Så dividerat med 5, så blir det 300 000. Utan min räknare klarar ni även den här. Okej, ett annat sätt är att vi har 5%. Jag kan sköta en annan penna. Så har vi 5% motsvarar 15 000. 1%, då dividerar vi det med 5. Och då måste vi också dividera det med 5. Så får vi 3 000 kronor. Det vill säga 100% måste vara 3 000 multiplicerar med 100. Så får vi 300 000. Så det är upp till er vilken metod vill ni använda.